Trafikverkets nationella plan för datafångst ligger till grund för allt vårt arbete inom området mätningsteknik. Uppdraget handlar om att tillgodose planerare och projektledare med underlag och information som behövs för att genomföra infrastrukturprojekt med hög kvalitet så kostnadseffektivt som möjligt. Med vår specialkompetens inom mätningsteknik vill vi därför hjälpa till att hitta bra och effektiva metoder för att samla in och bearbeta geografisk data. När vi sedan levererar informationen vill vi göra det på ett så attraktivt och användbart sätt som möjligt. Datainsamling till projekteringsunderlag kan ske genom luftburen eller bilburen laserskanning. Luftburen laserskanning är det självklara valet för nybyggnad av väg och datainsamling av stora markområden. Vid framtagning av projekteringsunderlag inom befintlig väg och dess närområden är det lämpligast med bilburen laserskanning. Idag är fördelningen mellan de två metoderna ungefär 20% luftburen laserskanning och 80% bilburen laserskanning. Eftersom laserskanning med bil är kostnadseffektiv och dessutom ger mer information då det gäller olika företeelser och objekt i vägområdet, bör man alltid välja denna metod vid projektering i befintlig vägsträckning. Vid planering av bilburen laserskanning används den väglinje som markerats av projektledaren på kartunderlaget. För att undvika onödig kompletteringsmätning i efterhand är det viktigt att se till att alla anslutande vägar och lokalvägar blir inkluderade i planeringen. Att laserskanna lite mer än vad som krävs i projektet gör ofta minimal påverkan på pris och tidsåtgång i jämförelse med att i ett senare skede utföra kompletteringsmätningar med traditionella mätmetoder. De flesta bilburna lasersystem har en räckvidd på cirka 100 meter, men korridorbredden på insamlad laserdata beror givetvis även på infallsvinkel, slänthöjder, terrängformationer, vegetation, bullerplank och andra skymmande objekt. Detta innebär att man i praktiken får en korridor på cirka 40 meter med laserdata som håller en tillräcklig täthet och kvalitet för framställning av projekteringsunderlag. Fordon för bilburen laserskanning är först och främst utrustade med ett noggrant positioneringssystem, vilket består av satellitmottagare, tröghetsplattform och distansmätare. Utöver detta positioneringssystem väljs ytterligare sensorer såsom laserskanner, stillbild, video och georadar efter de behov som finns. Det är därför viktigt att kunna specificera behovet av data i uppdraget på ett korrekt sätt. GNSS är ett samlingsnamn som innebär att mottagning av satellitdata sker från både det amerikanska satellitsystemet GPS och det ryska systemet GLONASS. Detta ger en säkrare positionering. GNSS-mottagaren är kopplad till positioneringssystemet och ger kontinuerlig positions- och tidsdata som används för att positionera och länka ihop data från alla sensorerna. En tröghetsplattform består av gyrosensorer, accelerometrar och andra sensorer som registrerar förändringar i geografisk position och orientering. Tröghetsplattformen registrerar positions- och orienteringsdata med mycket hög mäthastighet. Ofta är satellitmottagare och distansmätare, alternativt hastighetsmätare, ihopkopplade med tröghetsplattformen och utgör tillsammans ett positioneringssystem. Distansmätaren, odometern, mäter kontinuerligt den tillryggalagda distansen som fordonet kör. Denna sensor används framförallt av tröghetsplattformen för att beräkna och förbättra positionsdata. En laserskanner anpassad för bilburen laserskanning har en hög mäthastighet och sveper hela varvet runt 360 grader. Varje sekund registreras ända upp till 300 000 punkter och mätningarna innehåller även ekoinformation och intensitet eller så kallad reflektans.
Ekoinformation innebär att man kan få flera returer på samma puls om en del av pulsen fortsätter och träffar något annat längre bort. Intensitet och reflektans ger punkterna ett gråskalevärde för det träffade materialets reflektion. På så sätt framträder målade vita linjer och en mörk asfaltsyta tydligt i laserdatat. Videofilmning sker med en högupplöst video samtidigt som laserskanning. Tiden för start och stopp registreras så att videoupptagningen sedan kan synkroniseras med övriga sensordata. Stillbilder fotograferas med två eller fler kameror. Dessa kameror är ljuskänsliga, vilket möjliggör korta slutartider och liten rörelseoskärpa. Kamerorna riktas på ett sådant sätt att man ser vägbana och så långt ut i sidoområdet som möjligt. Varje bild sparas tillsammans med en tidsangivelse så att exakt positionering kan beräknas vid efterbearbetning. Georadar, eller markradar, används i många olika sammanhang för att få information om markförhållanden och markstrukturer. Data från georadar ger värdefull information om beläggning, lagertjocklekar, förekomst av block, trummor, kablar och andra objekt, men också information om de material som finns under vägkonstruktionen. Detta gör det möjligt att välja lämpliga underhållsinsatser, vilket i sin tur ger god ekonomi i projekten. Vid laserskanning hissar systemet upp över vägbanan för att få en bättre genomträngning i undervegetation och för att nå dikesrenar och andra lågpunkter i terrängen. Laserskanningen sker i en kontinuerlig rörelse. Därför är det fullt möjligt att skanna även högtrafikerade vägar utan avstängningar eller annat skydd som innebär störningar för andra trafikanter. Laserskanning är inte beroende av dagsljus, men eftersom man i normala fall samlar in stillbilder och video vid samma tillfälle krävs dagsljus och klar sikt. Att skanna vid nederbörd ger dåligt resultat. Laserdatats täthet beror på hastighet vid insamling, avstånd mellan skannen och objektet, skannens frekvens. En normal punkttäthet vid bilburen laserskanning är cirka 1500-2000 punkter per kvadratmeter i centrala delar av vägbanan. De skannrar som används i dessa sammanhang kan mäta relativa mått och avstånd med en stor noggrannhet på cirka 5-10 mm. Detta innebär att man till exempel kan mäta kantstenshöjd, fria höjden för brokonstruktioner, skylthöjder och form och storlek på andra objekt. Tvärfall och spårdjup i körbanan blir också synligt. Genom att komplettera med traditionella mättekniker kan man höja kvaliteten och den absoluta noggrannheten i laserdatat. Ett exempel är dikesbotten som ofta är bevuxen med tät undervegetation och därmed svår att nå med laserskanner. Samtidigt som skanning utförs fotograferas och videofilmas projektet i båda riktningarna. Alla skyltar och objekt i vägområdet blir alltså möjliga att utvärdera från båda håll. Positionsbestämda bilder och videoupptagningar presenteras efter insamling i en viewer med en geografisk koppling till ett kartfönster. I viewern kan man förutom video och bilder även visa en animerad körning genom laserdatat, vilket ger betraktaren ett tydligt intryck av datainsamlingens omfattning och detaljrikedom. På detta sätt kan projektledare och andra berörda parter titta på laserdata utan att behöva hantera stora datamängder och speciella programvaror. Man kan också drapera färg från bilder på laserdatat. På detta sätt får man ytterligare en egenskap som hjälper oss att tolka det vi ser. För att kunna georeferera insamlad laserdata krävs fältmätningar.
Fältmätningarna består i normala fall av plan- och höjdstöd och kontrollsektioner. För att få ett bra slutresultat är det viktigt att utgå från kända punkter i plan och höjd. Om kända punkter i projektets närhet helt eller delvis saknas, etableras utgångspunkter genom noggrann satellitmätning för att nå ett så bra resultat som möjligt. Plan- och höjdstöd utgörs av koordinater för ett antal väglinjemarkeringar eller andra väl synliga objekt i vägområdet. Dessa används senare för att finjustera laserdatats geografiska läge i plan och höjd. Kontrollsektioner består av en serie brytpunkter på en linje som är minst 20 meter lång och korsar vägen så att hela vägsektionen noggrant beskrivs. Kontrollsektioner används bara för att verifiera noggrannheten i laserdata och senare framställd markmodell. Höjdavvikelserna mellan kontrollsektioner och laserdata ger oftast en tydlig indikation på den kvalitet som vi kan förvänta oss i den framställda markmodellen. Plan- och höjdstöd mäts in varannan kilometer längs med vägen och mellan dessa placeras kontrollsektioner. I vissa fall kan förtätning av fältmätningar behövas för att erhålla den noggrannhet som projektet kräver. Resultatet från fältmätningarna inpassas och matchas mot laserdatat. Genom vidare bearbetning framställs en projekteringskarta, vilken innehåller alla de kartobjekt som behövs för projekteringen. Man tar också fram en markmodell med brytlinjer som visar vägkroppens och terrängens formationer. Markmodellen beskärs också med en områdesgräns som utgår från en fast korridorbredd på 40 meter. Som på vissa ställen dras in där terrängformationer och skymmande objekt omöjliggör laserskanningen. Från markmodellen framställs också nivåkurvor som läggs till projekteringskartan. Den färdiga produkten från en bilburen laserskanning går att anpassas helt efter aktuellt projekteringsskede. När projektet sedan går vidare till nästa skede kan datat förädlas och anpassas så att alla de behov som finns uppfylls. Trafikverkets mål är att all insamlad information ska lagras centralt och därefter på ett enkelt sätt finnas tillgängligt i projekten. Detta ger oss även möjlighet att återanvända historisk data vid nya åtgärder eller anslutningar mot tidigare utförda projekt.